Alltså man räcker bara en min video idag ska jag sätta. Och jag glömde säga god. God jul. Jag ska bara. Så jag stänger bara dörren. Så här är egentligen jag tycker nog att vi börjar med den bästa. Eller det bästa bästa. Tangentbordet i Razer Black Widow. Ja, det är ju typ bara så den heter. Och sen det här märket är ju det solklart. Eller solklart. Och sen det ser den grönt nu. Ja, och det är ju helt enkelt bra tangentbord. Men sen kan man ladda ner en app. Eller en app. Man kan i alla fall ladda ner något som man kan göra till. Eller göra det till så att man kan ändra färger och ändra ljus den ska vara. Och, ja, det är riktigt nice. Alltså, men är rätt på det här tangentbordet. Det är lite konstigt, men jag vet redan att det är så här. Men det är i alla fall ett sånt där. Så. Ja, så det är lite konstigt. Och sen går vi till nästa. Det är musen. Det är en. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Ja, det står i alla fall att det är en gamingmus. GPAD. Om eller någonting. Jag kan kolla upp det. Men i alla fall den är ju riktigt nice. Den här knappar på sidan. Som de har. Sen är det. Sen lite blått där. Och här. Här. Det där röda. Det är inte för att det ska se coolt ut. Det är för att man kan ändra. Nu är den musen snabb. Så om ni går. Den är musen. Och sen kan man ändra så att den är snabb. Men sen om jag trycker där. Då är den blå. Fast då är den inte lika snabb. Nej, så. Men jag tycker att jag har på det röda. För det är najsare. Trevliga betyder det typ. Eller någonting. Då går vi till nästa sak. Det är musmattan. Alltså det här. Musmattan har inget att säga på riktigt. Det är ingen speciell musmatta. Ingen. Ja, det är helt enkelt bara en vanlig musmatta. Så ja, det är. Alltså det är ingen direkt en gaming musmatta. Tror jag inte. För, ja. Men det är bra. Och sen ja. Så vi går över till nästa grej. Oj, det där var väldigt dåligt nu. Aj, det där jag måste klippa. Så, till nästa grej i datorn såklart. Nej. Alltså jag vet inte om jag behöver gå in här. Ta upp högtalaren i huvudtaget för de. Jag kan ingenting, det är bara vanliga högtalare. Och sen är det en till. Där. Så ja. Men vi går ner till nästa grej. Det är skärmen. Eller nej, vi tar hörlurarna. Så men de är ju det är också väldigt nice. Här är hörlurarna. Ja, här är de. Det är så en. De är väldigt bra. Jag kan ingenting heller om dem, men ja. De är i alla fall blått. Och så har de mick där, bra mick. Och sen kan man ställa in. Oj, nu filmar jag inte ens. Så kan man ställa in hur stor den ska vara. Ja, på det. Och det är ju nice. Och sen har de kopplat in till datorn. Och sen har de en liten. Blått där för att det ska vara skönt i skallen. Skallen. Så det är ju. De är riktigt bra. Och mest
För att jag tycker nog mest coola. Men, japp. Och sen, ja, här har vi hörlurna. Eller micken då. Eller, musen. Och sen brukar jag lägga hörlurna där på lampan. För det är ju, nej, jag vet inte varför. Men jag bara, lägger dem där. Ganska snyggt ut. Webbkameran, alltså. Den här, det är huvudtaget. Eller huvud. Den är väldigt dålig. Alltså, jag vet inte om man vill ta upp den här. Den här är ju jättedålig. Jag borde skaffa en ny för... Ja. Men vi går över till nästa grej. För dels kan jag ingenting om det där. Eller någonting. Men vi går inte till skärmen. Det är en... Acer tror jag den heter. Eller står i det. Där står det Acer. Och sen... Den är bra. Nej, men den är bra. Och sen har vi här datorn. Oj. Det är en datorn är en Tower. Alltså. Nu är det så står inte jättestiligt där. Men här ser ni att det står Towers. Jag vet att det är en Pokémon i Pokémon Go. Men det är ju nej. Men den är Taurus helt enkelt. Och den här har vi en liten fläktar. Falaktar. Nej, nu ser ni inte nu för det är så mörkt. Men vi kan visa hur det ser ut här. Alltså det här är ju den dåligaste grejen jag tycker här. Är att det, om vi går här under. Så ser ni att det är. Alltså det är skitmånga sladdar. På riktigt, det är väldigt, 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 aj. Jag ser huvudet där. Ser ni? Åh, alltså. Ja, det är helt. Helt galet med sladdar, alltså. Vatt. Och sen också att. Alltså. Jag fattar inte. Jag har inte så mycket saker. Så är det så här mycket sladdar. Ja, det var ju hela min setup helt enkelt. Men alltså, ser ni här hur mycket sladdade det gäller? Eller, nej, det var inte så mycket. Men där längre in är det också lite mer sladdar. Så, Men jag tror att vi avslutar den för idag. Stolen behöver jag inte ta upp för. Den är ju dålig. Även inte så stor, men här har vi hela den. Så glöm inte, tumme upp. Kommentera en Q&A-fråga. Eller fråga bara. I kommentarsfältet. Nej. Ja, skriv bara helt enkelt i kommentarerna. Så ses vi nästa video. Hej då!